bananer i pyjamas, de stojar och står på. Bananer i pyjamas, de kommer två och två. Bananer i pyjamas, de jagar björnar små. För de vill så gärna kramas, vilket basligt gå. Lulu hade byggt en liten gungbräda. Hon var så förtjust in att de bestämde sig för att bygga en stor en i parken. Så där. Här borta, grabbar. Och bananerna hjälpte till. Så där, det blir bra. Ledsen, Bet. Ja, det är okej, Bet. Får ingen skada skedd. Och så ska brädan läggas uppe på. Jaha, så här. Nej, andra hållet. Men hur då? Försiktigt, Bet. Nej, men se upp, Bet. Du träffar nästan Bet. Försiktig med den där, Bet. Ute nu, Bet. Nu ska plankan på stocken. Så här. Tänker du samma som jag, Bet? Jag tror det, Bet 2. Det är latchotime! Sätt igång! Sådär! Du är för tung, Bet. Jag vet vad det är för fel. En av er ska av. Okej. Förlåt, B2. Ingen skada skedd, Lulu. Stocken måste ligga mitt under plankan. Så här. Så, försök nu. Nu funkar ju gungbrädan riktigt bra. Hej, B2. Nu funkar ju bra. Vi ses sen då. Gunga lilla bräda där. Hur jag undrar var ni där. Tjena! Wow! Får jag prova? Ja, visst, kom igen. Men när Ami provar grundbredan så... Oj. Jag kommer inte ner. Den där gungbrädan är inget bra. Varför är den inget bra? För den funkar ju inte för björnar. Är du säker, Ami? Få se nu, om du sätter det där borta. Okej. Ska vi prova då? Är du klar? Japp. Okej. Kör! Gungbrädan funkar jättebra för björnarna när en satt i varje ände. Hallå! En gungbräda! Får jag prova? Visst, Morgan! Kom igen! Fast det blir värre när Morgan också skulle gunga. Har jag haft sönder den? Nej, Morgan, den är inte rätt balanserad bara. Så de räknar ut att gungbrädan skulle funka bättre med en björn i varje ände, eller en banan i varje ände, eller kanske med en björn i ena och banan i den andra. Hur gör vi om alla vill gunga tillsammans? Jag vet inte riktigt. Okej, Morgan och Ami först. Okej. Och så B1 och B2. Ja, just det. Och så... Jag får väl vänta, antar jag. Jag vet! Oj, förlåt, Lasse. B2, om du går ner i den ändan. Och Ami, du kommer hit. Och Lulu. Allting verkar okej. Morgan hade kommit på att två bananer vägde ungefär lika mycket som tre björnar. Så nu kunde de alla gunga tillsammans till sist. Hur jag undrar om du bär. Det går upp och det går ner. Fast det är så många fler.